Hej, välkomna till Swedish Quality som spelar Minecraft start till slut. Jag vaknade i detta annorlunda torn. Så att jag tänkte, varför inte hoppa över till vårat lilla hus och sova här? Det är mycket skönare. Så att vi vill ha nattdag, inte natt, vi vill inte ha något. Tänker inte jag. Vi tittar om det är några faror här. Vi har våra grisar. Våra kycklingar. Någon gick precis utanför, tror jag. Men det skiter jag i. Vi behöver en kycklinghage. Vart kan vi hitta en kycklinghage? Jag tror inte vi kan hitta den någonstans, men vi kan göra den. Vad mer än det här har vi? Får, kor har vi också. Hönorna kan vara här. Och kycklingarna. Det beror på om det är ungar eller vuxna. Båda får vara här i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har jag ingen jord. Det är typiskt. Båda hade vi inte heller, tänkte jag säga. Fast det hade vi faktiskt. Någonting vi hade i alla fall. Oj, vad det laggar till när jag hugger sönder facken. Det är konstigt. Vi ska alltså ha det här gruset till att bygga, fortsätta vägen så att jag kan komma in bland djurhagarna. Åh, kom igen, upp, upp. Oh, så, tackar. Så upp. Precis, så att vi inte började dö. Vi sprider bort. Trevligt med ett hål mitt i allting. Aj, nej. Och sen nu gick spaden så där, det var trevligt. Inte kunde några ljud heller. Lite inte roligt. Det har växt upp lite vete. Ja, vi vet. Nu äter vi fick de här. Jag vet, det är inte så smart. Men nu, ja. Men det är inte alltid så smart. Nu var jag hungrig och då ska jag äta. Punkt slut alltså. Jag hade jätteproblem att somna i natt. Fast, vad är det för dag idag? Idag är det tisdag. När jag går upp på en torsdag. Ja, i tisdags då. Jag hade problem att somna. Det var jättevarmt. Alltså, ja. Måste det vara så varmt hela tiden? Man dör ju typ. Så vi tar bort dem. Grismat. En till. Sådär. Just ja, vi hämtade jord. Vi kanske till och med hade jord på med oss. Jag tror inte jag högg 40. Nej, just det här högg jag ju också. Då kan det vara ett 40. Okej. Okay. Nu fick vi lite mer jord ifall vi behövde det också. Så att det var inget problem. Så. Gravel. Jag upptäckte nyss att det bara räckte två rader. Så att vi behöver tid till. Så nu springer vi iväg. Tittar om det fanns något mer här. Jag blir lite light. Har jag ljus? Nej, det hade jag inte. Dum jag. Och det ska jag inte ha heller. Oh, för jag har ingen spade. Okej, vi är klart vägen sen. Jag kan inte hålla på nu. Man borde kunna göra
Alltså så här jordslappar och grässlappar och gravelslappar och sånt. Varför inte? Grisarna måste ha lera. Så att vi måste nog... Hundbenmjöl måste vi ha. Måste ha gräs inne hos djuren. Kunde hos fåren. Och så äta upp sitt. Ska vi se. Har vi någonting mitt ben? Ja, fast det var inte det jag tänkte änta egentligen. Egentligen tänkte jag se om vi hade något gravel. Vilket vi säkert har. Nej. Då tänkte jag faktiskt göra en spade. Så spade. Där. Så spade så. Ska vi springa efter här. Har vi någon? Hej, hej villager. Oj. Det är bra att du inte blir hungrig. Det skulle vara synd om mig, för då skulle han äta upp allting. Den här serien går också ut på att vi ska få så mycket achievements som möjligt. Vi ska försöka få alla. Den här chestplate och igen 8, 9, 10, 11, 12, 13. Detta ska jag. Var lite seg tänkt där bara. Men annars, no problem också. Så, och sen igen. Vixer behöver man inte. Så. Jaha, kolla. Jag har redan fina vixer så att... Nej, det behövs inte. Vi har ett stensvärd, det är bra. Det är riktigt bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Går vi hit lite så här. Så. Där ska hanorna vara. Om ni undrar. Vi gillar att gå och hugga lite träd, tror jag. Här bort kan vi gå. Tre. Hugger vi ner oss här. Nu vart jag jättetyst för jag satt och tänkte på massa saker. Men vi sticker hit nu. För nu har vi fått lite sprosavoda. Så då kan vi fixa lite sånt som vi vill ha. Så. Det här är typ världens minsta by. Fast det är bra att vi har en brunn. Då kan vi alla... Gud, ta oss. Vänta, har jag night vision på? Ja, nu har jag night vision på. Nej, det är inte klart. Man ser ju inte mitt på dagen. Måste råka sätta på den någonting. Eller så var det när jag höll på att titta. Om det var på lite som jag råkade sätta på det. Jag vet inte, fråga inte. Tack. Villagern. Måste du stå i vägen? Vad jätteduktig du är. För vad heter det? 117. Nej, 17 gånger 100. Det är väl... Nej, vad säger jag? Jag är inte frisk. Ja, det är skitsamma, jag orkar inte räkna. Han står ändå i vägen. För över typ en och en halv stack. Eller en, två stacks typ. Får man en järnspade med efficiency 2. Det är jäkligt snålt tycker jag.
Och det är bara jag som tycker det. Jag tror det är väldigt många som tycker det. Så att, tyck med. Så kanske staten kan göra någonting åt denna icke framgångsrika marknad. Ska jag se. Nu gör vi så. Delar vi upp allting. Oj, vad gör jag typ allting? 30. Det kanske räcker. Det tror nästan inte det. Kanske. Möjligtvis. Ska jag sluta säga kanske hela jävla tiden. Så. Rätt längd. Rätt bredd. Nice, det räckte. Allting är rätt nu. Jag hade en kvar. Så. Så. Kan. Jag tänker fixa det här. När det blir dag nu. Så. Du, Villardén, du ska vara glad att du är här för att jag... Det, här inne är det skyddat från några monster. Och den andra Villardén rymde någon anledning. Fråga inte varför. Ante, jag ser sådant. Du kanske känner dig instängd, men du är skyddad. Alla hönorna. Kom hit om ni vill ha mat. Du med. Du där borta, hallå. Kom då. Nej, du, ditt lömska får. Nu var det. Ut med dig. Kom då. Oh, kycklingar alltså. Hönor. Så hönor är inte särskilt smarta. Direkt. Nej. Du, hönan. Kom här. Hoppa in här. Kolla. Här är jättegod smart. Nej, lurat. Vi kan se vilka ägga är framme en kyckling, så kan jag ta den andra. Okej. Okay. I'm gonna kill you. Eller så hjälper jag dig ut här. Gå ut med dig då, ditt dumma höna. Kochi. Kochi. Där och där. För att den där lilla kycklingen var ju faktiskt inte deras egna barn liksom. Det var jag som hade kastat hönor. Ägg hade jag kastat. Jag hade inte kastat hönor. Så våldsamma är jag faktiskt inte. Ska vi se. Här kastar vi in allt sånt här. Vi skulle behöva kor. Vi behöver hitta kor. Oj. Om jag stänger. Det här var ju väldigt tunt. Jag vet inte om vi har sett någon kor. Jag kommer inte ihåg. Det var ganska länge sedan jag körde här. Men kor brukar väl gilla träsk. Grisar brukar i alla fall göra det. Det kommer jag ihåg. Sen gammalt. Alltså, ja, vi måste ha så här blåa blommor för de är så fina. Jag tar inte gå för långt för att hitta kor för att då bara... Det tar så lång tid. Känns onödigt. Fast det blir ju inte, men ja. Ja, det var ett berg. Jag trodde typ det kanske var en djungel eller något. Men att det var så högt upp. Så jag bara något lite så här. Kanten, typ. Då menar jag det berget såklart. Om ni inte förstod det. Så jag berättade för er nu. Det är en bunny här. En bunny. Hej. Vad gillar ni? Ni gillar morötter. Ni gillade morötter.
måste jag ha morötter. Eller vad säger jag? Och så kaniner. De är snabba. Hinner de med mig när jag går så här? Nästan. Jo. Tror de hinner med. Bara att vissa de fastnar ibland. Att de är så klumpiga. Kanske, kanske. Det var ju mycket trevligare att gå med de här kaninerna än att gå med de här, vad heter det? Grisarna. De bara håller på och går överallt och fåren var inte så trevliga heller. Det måste ha blommor där borta, ja. Dit måste vi gå. Vart kom du ifrån? Bor vi häråt? Jag tar bort hem. Nej, men jag vet typ vart det är. Det är hitåt. Men varför hoppar du? Så den där kaninen är ju inte frisk. Hoppar bara mer och mer neråt. Fast jag har inte så där. Ditåt ska vi gå sen. Nästa avsnitt. För att det hinner vi tyvärr inte i det här. Men. Kanske, kanske. Vi har fått kaniner. Det är underbart. Grisen. Fint. Jag vill inte gå för fort för att de kommer hoppa och ta skada och fastna någonstans, då hinner de inte med. Kanske, kanske. Jag väntar på dig, ja. Så länge ni inte för mycket självmordsbenägna som den andra kaninen var, så tänker jag att ställa mot er. Ni kan inte hoppa över staket, va? Nej, det kan jag inte tänka mig att ni kan. Eller? Nej. Kan ni? Nej, det kan inte bra. Kaninen. Kom nu. De kastar jag jäkligt fort. Här. In med er. In med er. Kassi, kassi. Du med. Och du vita. Vita där. Här, kom, kom, kom. Men, alltså, vad tänker du med? Du. Han får springa löst. Ja. Men, jag såg en till kanin där uppe. Vi ska bara titta på den, hur den såg ut. Men om ni gillat den här videon, får ni gärna gilla videon. Prenumerera. Kommentera. Och vänta. Så syns vi i nästa video. Efter jag tittar på den här. Kolla. Så här kanin har inte vi. Kolla nu. Oj, du gillar morot inte vete. Vi tar bara de här. Jag vill inte ha dig, gris. Inte dig heller. Inte dig. Vi slår på dem så slutar de gå efter oss. Vi ska bara ta hem de här. Men i alla fall. Glöm inte bort att prenumerera så kan ni kolla på mina andra videos. Så hoppas att vi syns då. Hej då.